Idag är jag i skogen mellan Tumba och Tullinge och ska titta på en underlig övergiven byggnad. Följ med en resa in i det bortglömda och övergivna. Jag kan se att den skymtar här bakom. Gå lite försiktigt här runt elstängslet. Gamla kontaktstorn här, isoleringar för ledningar. Här har vi då byggnaden. Det har väl varit någon slags av transformatoranläggning eller liknande. Antingen en väldigt god kvalitet på trappan. Trappa upp, spiraltrappa upp till övervåningen. Tidigare arbetsbänk. Frågan är vad det här har använts till. Det ser ganska svill ut. Ytterligare ett tomt rum. Det står ju inga förbudsskyltar. Och det var ju öppet, så då kan man ju titta vad det är. Kvarglömd tunna. Okänt tidigare innehåll. Delar av den tidigare träkonstruktion. Väldigt många sprayburkar.